Oh. Yikes. Here. Spike planted. Both on the backside. Blocking sight. Last one enemy remaining. Woohoo! Vilken fucking runda. Thank you Suge! Alltså så här, grabbar. Det är bara tjocka som får göra skämt och tjocka, men vi ska inte hålla på att trycka ner oss själva sådär alltså. Nej, sanning. Vi måste ha lite respekt alltså. Ja, vi måste ha respekt för oss själva. Exakt. Ja, oh, men she like the way I... Makamir, Makamiri. Grindy audio. I think there's one more short. Nice. The spike is here. Gun here. I'm smoking. Buff. Do you need smoke shorts? Oh, there's one more here. He took the spike. They're going to be. Yeah, they're going to be. Yep. Okay, one AFK. One enemy remaining. 30 AFK. Seconds left. Watch out to the trap. Nice. Rating increase. Enemy spotted. One down. Woohoo! Out snipe. Embarrassing. God, if you shot, I'm running away. One enemy remaining. Kill my allies. I have to fight. Båda var på B. Läs in. Jag plantar för dig. Han hade bara en morsa. De kommer från CT. Hörde du inte? One enemy. Here. On his own side. Three window, zero window. Blocking sight. Baseline, baseline. One hit. Jet 3 on. Enemy down. One enemy remaining. Nice. Do we know where she is?
Nice. Ooh. Nice. Good job, guys. They will cover. All mine. One enemy remaining. Flawless. Nice, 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 nice. Hey, that's a second kill. En silenced pistol ser det ut som. Jag gillar den här banan. Fast jag brukar aldrig gå här, jag brukar typ bara gå på B. Varför går du inte B då? Ja, tre A. Åh, oh shit, jag råkar skriva till all. God damn! No scope. Vänta, no scope är det? Nope. Åh, oh, snyggt jag inte. Wanna piece of me, huh? Okej, jag ska börja bygga min bas. Har du någon cobblestone? Eller vänta, Lucas, det är någon skylt. Som jag kan få. Last player standing. Okej. Okay. One enemy remaining. Four dead. Okej, okay. It doesn't. Kom igen, Ante. Oh my god, det är så fucking bra på det här spelet. Ace, oh my god, den där rundan måste jag spara på något. I have the spike. He's going A with spike. Right here. Yep. Headshot. 30 seconds left. Oh wait, spike's still here. One enemy remaining. Three. Nice. Ten seconds left. Okay. Enemy spotted. Where is up here? Thrifty! Check his operator. Nice. That was a... Det där var en riktigt jävla bra match alltså. That's it. Säg till dem. Promotion! Säg till dem. Säg till dem. Jag fucking fan. Jag fucking fan.